kommentator i TV4 under fotbolls-VM. Vem är jag? 10 tydliga spårstämplar. Det är garanterat en mittfältare. Otroligt, en studs. Det är Socker Martin som attackerar i vida spår samtidigt som Feste Hanover tappar totalt. Ja! Oh! Kommer det att vara fotboll hela jävla juni? Ja, men det är väl här. Ja, men det är väl underbart.